Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till ett hockeymagasin här på Glimt TV och Glimt Sport och vi har fått en en spännande gäst som det alltid är trevligt att prata med. Thomas Fröberg, general manager Oskarshamn. Välkommen! Tackar! Hur har, hur har det varit under sommaren här? Eh, sommaren är många... Jag, jag är inte ledig direkt, det kan jag inte säga. Inte en dag går väl bra att den har en day off utan hockey. Däremot kanske nu, den här perioden, så kanske det har varit mer... Inte lika intensivt på sommaren. Jag har är mycket utlänningar som ska flytta till... Oskarshamn som ska hämtas här och där och många som eh, har sina fruar med och det är lite migrationsverk och lite hit och dit. Mm. Eh, slutspelet här, ni, ni har eh, favoriterna Rögle på, på gaffeln där. Ja, den, den kändes. Den, den gjorde om jag är långsint så kan jag säga att det tar 30 år. Du kokade Oskarshamn lite där också. Ja, det, nej, det var helt enormt kul. Det var de utvisningar på slutet som jag inte gillade riktigt. Men. Och där kommer det nog att sitta i många, många 30, kanske 30 år. Mm. Nu då, nu du pratar om utländska och spelar in här och lite grann in processen som var tidig vinter, det killar här som har, ja det hände ju någonting här sen med Ukraina och KL och alltihopa, Va, vad säger de, hur har det påverkat dig i ditt arbete? Jag får ju inte så, det är klart att det har påverkat en hel del, jag har ju några stycken som kanske hade varit i KL idag. Mm. Men de här svenska killarna som kommer hemåt, det kanske inte riktigt jag är med på. Det är jag inte. Men, du har det inte budget för det? Nej, det har jag inte. Och, typ är det... Johan Larsson, Brynäs och har... så? Nej, de, de ofta så går de dit man har varit en tund och bott ett tag. Mm. Och där, Oskarshamn har ingen riktigt sån som är någon hembanda, om vi säger. Än, det kommer inte ta några år. Men eh, marknaden, det, det pratades för början om att nu kommer det att komma in eh, mycket fler spelare. Men det, det, det har dröjt eh, har det gjort. Och jag, eh, man hade för, kanske förväntat sig lite, lite mer finare in i, i svenska lagarna, men att, det blev inte så. Nej, men jag tycker ändå att det är väldigt mycket finnar ja, faktiskt. Och det är mycket då, många spelare som, eh, som man ser idag som är i Sverige. Som inte hade varit där. Jag har några stycken själv tror jag som inte hade varit hos oss och spelade i SHL om det, det hade varit så om KL. De kom från AHL och jag tror att de hade tagit chansen att tjäna mer pengar om det hade varit så i mm. Mm. Du jobbar mot tjeckiska, du får fått in tjeckiska spel, du får in transatlanter, du får in finnar. Är det någon skillnad här när du jobbar med dem eller? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Det, nej. Jag tycker att det har varit bra allihop som har varit hos mig. Det har inte varit Inget rötägg någonstans faktiskt. Utan de är, det är väl en som har lite knagglig engelska men annars är det... Där pratar vi bara engelska i stort sett i omklädningsrum och runt omkring så. Det är, det är inga problem alls. Ja, du blev bra med Brian Cooper, du är bra med Kim Rosendahl, Fredrik Olovsson, Zohornav för att ta... Det, nu pratar vi kanske fyra eller fem bästa år. här så att, hur tänkte du? Eller du visste att en del var förlorade eller? Ja allihop. Mm. Hur tidigt visste du det? Cooper visste jag långt före jul egentligen. Det, det, det funkar. Jag vill gärna ha reda på det. Mm. Om det är så att det är aktuellt. Ställer du mot väggen då? Jag, jag försöker säga att vi ska öppna kort mot varandra. Mm. Jag vill ha det så. Jag tror spelarna vill ha om det skulle vara så. Var är den grejen jorden när de har berättat? Ja, det är det. För då, då, sen är det, när det väl kommer ut så är det aldrig positivt. För då, men ja, de, de spelarna idag är så seriösa ändå. Men det blir ju alltid väsen bland fans och alltihop när det väl kommer ut. Och så ska en annan stå och det där i, mm. i tre månader. Ja. Men för mig är det otroligt bra och de tar mig åt sidan och det pratar man med mig. Och så där, nej, jag tycker det känns bra. Rosdahl till Rögle till exempel. Han har ju slagit igenom hos er. Ja det har han. Från lite grann ingenstans. Han fick ju inte vara kvar i Malmö. Nej, han var i Modo och, och han var jättebra där. Jag, jag, han spelar idag i med, med Olofsson och Karlkvist. Så det gäller att han får bra omgivning även nere i rögra. Jag tycker att de har, de har lagt sig olika femmer konstant och det, Han behöver lite trygghet. Det behöver de flesta spelarna men de söker fortfarande vart han passar bäst i. Och sen så den som kanske vill säga loket i det här som Fredrik Olofsson. Den, den, den blir också... Han, tror du han går in direkt i NHL här eller? Alltid svårt. Mm. Han har inställningen till att han ska ta plats. Jag pratar med andra stycken eller någon mer och de säger ja, jag hoppas. Och det, när, du, när du hoppas så säger eller tvärtom, eller att du säger att jag ska ta plats. Mm. Då tycker jag de ligger längre fram mentalt än vad den som säger oh, jag hoppas jag tar plats. Orosamma säger att han ska ta plats. Mm. Ni visste då att han skulle försvinna? Att han skulle gå till Rögle först, det visste vi i tidigt skede. Mm. Och sen var ju drömmen för mig givetvis att, han ska, att jag skulle få pengar för Att han mm. skulle gå till Januari. För mm. går han till Rögle så skulle det bli pengar. Mm. Så nej, det var, det, var en bra, det var en bra grej för mig. Mm. Men om du jämför den här vårsommaren vår med, med tidigare år. Eller har det varit lite andra regler då när det pandemi? Och, och så mm. Vi ligger längre fram. Mm. Uh, vi har många kvar sen förra året som, som är med i systemet och de nya killarna som jag alltid sagt att jag skulle vilja ha lite högre nivå på spelarna när de kommer. För att, för att se hur vi skulle kunna utveckla en sån kille. Mm. Olofsson var ju inte färdig förra året när de startade utan de kom ju mer och mer. Saarönas var ju grymma i början. Mm. Och sen tog ju Olofsson och den linjen över men jag tycker att vi ligger längre fram. Bra mycket längre fram. Mm. Och så dina två assisterande där också då. Det där, där var lite jakt och rykten ett bra tag runt om men ja, vad, hur tänkte du där? Ja, jag vill, ha, vill jag också ha ett svar. Och till slut, den första februari, så sa jag att jag vill ha svar. Och har ni inget svar så vet, då, då, vet jag att det, då, då räknar jag inte med er när jag står heller. Så jag måste ge den nya tränaren en chans att växa in. Så första februari hade jag satt som en, en deadline på det. Och kärnkrist meddelade mig i tidigare skede och jag och Jeff kom överens i första februari att det är bättre att han jobbar sig vidare. Mm. Och du vill inte ha den där osäkerheten? Nej. Svårt sent in i säsongen? Och... Jag tycker vi har byggt upp en, en, en röd tråd som jag brukar säga att mig och Föhlander med hur vi vill ha det. Och då ska det kunna komma in en ny tränare och sätta sig in i den röda tråden. Många säger att vi har röd tråd, men vad är en röd tråd idag? Mm. Vi, den, vår röda tråd är att vi ska kunna byta ut vem som helst. Och det ska komma in där i och han ska veta exakt vad han ska jobba efter. Mm. Om det är så innebär att det är jag som försvinner eller om det är Philander som försvinner så ska den röda tråden leva kvar. Mm. Så är lite tanken och då får inte det bli att en tränare som, är, som är en assisterande tränare får inte bli oumbärlig. Eh, utan han måste ju... Han, eh, vad ska jag säga, att eh, det blir en sanning utav att han försvinner till slut att ja men nu kommer inte komma in en bra. Men den nya som kommer in kommer att ta oss lite tag och sen är han inne i samma tankesättet att få växa som person hos oss. Så har vi byggt det ledarskapet där. Mm. När hade du de här killarna? tänkt på Burström här, är en gammal bra spelare. Säker Skellefteå, smärtkall, 25 år i Finland. Oksanen, Samerna, Bayer och Rikkola säger de är Finnar, hur, hur har du tänkt? Det är, jag menar du fann ju en sån som Brace till exempel också där som du fann i Danmark som har ja. Martin, det märks ju. Han har ju en lagspelare också den killen. Ja, det är han. och nej, Han har ett ruggigt avslut och bra skiskåkare. och Vi tittade lite hur han skulle falla in hos oss. Nu tycker jag att han gjort grymt bra förra året och han ser än bättre ut i år. Så det, det är kul. Burström har vi ju... Har jag alltid tyckt var bra. Han gör aldrig, skulle du veta, inte en dålig grej ute på isen. Sen syns han inte så ofta. Men han är grymt spelskickare för att vara så liten som han är. Mm, det här spelarna, jag har varit inne och kikat på det, gemensamma nämnare är ju att de kommer från rätt bra säsonger. Eh, någon som har gjort mycket poäng i Tyskland. Någon som har, ja, det, har gjort, det, det är på väg framåt, det, det, det är din filosofi där, du bygger. Ja, det är det och Blaine, Blain han har ju vunnit någonting. Mm. Eh, han var där. Och jag var över och tittade på honom, men tyvärr spelade han inte den. Men eh, jag var där och visade upp mig och, och fick eh, en bra intryck. Och, Alltid när surra surrar runt och prata med henne och sådär. Så, det gör mycket tycker jag, Åker runt och prata med dem på där de kommer ifrån. Visa att vi finns. Mm. Du, du, du var ju till skillnad mot många andra, du var färdig rätt tidigt med vad du skulle ha. Mm, jag har en het tränare kan jag säga som, som vill ha ett så i, i, och jag vill också ha att på det sättet. Jag är inte mycket för att, egentligen att vi ska, nu har Växjö lyckats med att de ska plocka in efter ett tag men det blir en ny hierarki i en grupp. Philander vill då, eftersom vi har lite mer utlänningar, så vill han nu under sommaren gå igenom spelsätt på teams och han ger dem uppgifter och de, de är med och de är delaktiga hela sommaren fastän de bor i andra länder. Du vill inte att de kommer här i augusti när det går på is och, Nej, och sen ska men, jag få in allting? Som... De är otroligt väl förberedda när de kommer egentligen och det är Finlands Det är samma med nya tränarna också, när de kommer så har de fått uppgifter då. Allt är, är klart kan man säga när vi väl går på is. Mm. Det är ju lag här som, som inte är klara med sina trupper och såna, som har alltså någon kvar. Och som vi såg ju till exempel i Luleå och gjorde klart med Komarov här för någon dag sedan. Bara, varför, är det, tar, det, är det, tar det extra lång tid med de här spetsarna eller måste man vänta ut situationen när man letar här uppe? Du får nog vänta ut. Ja, han var ju lite visste fortfarande inte var han skulle vägen. Han har ju lika bra kontrakt för en månad sen givetvis. Mm. Men det är klart att de väntar ut för att se om de skulle kunna tjäna någon krona till någon annanstans. Mm. Så har man lite kyla i magen så, så kan, det, kan det gå. Mm. Men, det men det de spelarna är inte jag på ändå så jag behöver inte tänka, jag behöver inte känna riktigt så. Nej, men när du anmäler att du är intresserad av en spelare i grann, hur lång tid tar innan du innan du får klart den? Det är ju olika naturligtvis. Ja, det är olika. Det kan, det kan ta ett tag. Det är mycket möten på med Teams, och, både mig och Filander och agenter och killen. Så vi ska sitta och berätta hur, hur vi har det vi och alltihopa. Jag har även gjort filmer vart vi ska bo så de får se hur, hur allting är runt omkring. Så det, det är lite, lite jobb med att få, få dem att och, och nappa på och ska fram fram det där för det är en liten stad. Mm. Men de vet det mesta när de kommer tycker jag. Mm. Det är ju dyra spelare hur det hur Har det ökat budgeterna i SHL generellt mm. eller hur har det sett ut? Ja men det har det. Vet jag, jag, direkt när pandemin kom så pratade jag med dig och du sa att det, det kommer nog att gå upp uppåt här. Så mm, det då? Ja men det gör det. Och det, det gör det, det, det fortfarande? Uppåt. Ja det gör det. Det är klart att vissa spelare, jag känner ju mer, det ska de göra tycker jag. Att klyftan blir större, för det är ju ändå det är de vi vill se som är där uppe på toppen. Sen vill vi se de andra också, inte på... De är med och bidrar, men det är, det är ju lite stjärnor lite vi vill se. Jag tycker att alla lag har fått bra mycket bra spelare just mm. nu. Jag såg till och med att du plockade en kille från Katowice i Polen här. Mm. Han, han har ju en historia det. i Sverige förut, men ändå man... Ja. Men tänk jämfört med Brace som du tog från Danmark. Ja, Berätta lite. Du, var du nere ja. i Polen och kikade på den? Nej, jag såg honom när jag var i Karlskoga. Han okay. var i Västerås och jag har alltid tyckt, jag hatar mm. han. Jag hatar han. Han har bra Skog. skalle på honom. Han är sinnessjukt bra skalle på den det. Mm. Faktiskt måste jag säga. Han är en hemsk, hemsk person att möta. Mm. Uh, vi har försökt i två år att fått den ifrån, och till och med köpt ut den ifrån Polen men de har inte velat släppa den. Mm. Så inför 15 februari. Men eh, nu är han där och han gör gjort grymt bra. Det är han faktiskt. Mm. vi går tillbaka till förra, vad säger du om hur hockeyn var under förra vintern? Här? Om du jämför med tidigare vinter, tycker du att det förändras av något? Eller? Jag tycker att det är många lag som spelar samma. Det är väl några lag som bryter ut. Men... Slutspel tycker jag var ju... Det var ju en fantastisk i, i Sverige faktiskt. Mm. Inramningen var grym. Allt var bra tycker jag. Du har varit ner och tittat på lite i andra länder också kanske? Så det... Nej, inte, inte på slutspel nu. Har inte varit. Det var jag inte. Mm. Här eh, sommaren, ni, ni, ni vässar det men vad tänker du runt lagerna inför vintern här Kommer det vara samma lag eh, längst upp eller? Det, det är ofta som tradition, så är det ju så. Det kommer säkert att vara en lag som floppar i år igen, så är det ju alltid. Så det gäller att vara med från början. Det känns som det är svårt att klättra. Har du ett lag som är runt 10 för att bli stabil 7-8 åtta, det tar ett tag bara det? Ja, men det gör det. Jag Hela organisationen och allting kan man inte tro att det, även om du har högre budget att du går från 11 till tre. nej det ett jättehopp där. Då, då har du gjort en fantastisk säsong. Sen kan vad som helst hända i ett slutspel sen, men just att ta det klivet i serietabellen det är inte många som gör. Nej, det är en kille som jag, jag såg i en intervju för ett par år sedan. En, en kille som du sa, han vill jag ha till mig, men han, han kommer inte att flytta. Henrik Björklund ska spela i Färjestad. Mm, mm. Vad säger du där? Han har väl haft det. <laughs> ja, det har gjort. Och du har ju haft lite koll på honom genom åren. Han är svårare svår att få ifrån Hammarö. Ja. Så det, nej, han är en grym karaktär. Bra, jag gillar allt, allt han står för. Men han, du fick aldrig ner honom dit? Nej, det fick jag inte. Nej, nej. Det, det, är ju också, det, det händer ju mycket när säsongen har börjat och du säger att det, det kan vara något lag som kanske får lite bekymmer direkt och då är ju karusellen igång. Det, så kan det vara för dig också? Ja, ja, men det, det vet jag att det inte blir. Jag tycker att vi har en trygghet i det vi gör, vi har en stabilitet. Den dagliga verksamheten som är bedrivs på så hög nivå. Så jag har otroligt svårt att se att det går åt det hållet. Nej, jag kan inte se det. Oskarshamn det är ju inte läxan eller Brynäs eller något sånt där i, i vanlig folkmun, om vi säger vanlig mun. Nej, men... Jag såg att tippa i 13 någonstans. Vad tänker du om er ur, runt i placeringar då Thomas? Ja, jag har faktiskt varit en poäng ifrån dem båda åren. En placering ifrån. Jag tror att vi kommer runt åtta. Jag tror att vi, jag tycker att vi har... Vi ligger så mycket längre fram i år. Och Filander har inte en annan från överskottsenergi. Så att, och spelarna köper den. Alla som är här köper den energin som man har. Och jag tycker att vi har sån hög nivå på allt alltifrån eh, vår fystränare till eh, fysio och alltihop runt omkring. Eh, så där, allt är bra tycker jag just nu. Mm, va, hur lång tid har det tagit att skriva ihop det här då, du, När du fick det som du kände. Jag vet ju när du kom in att du fick eh, förändra mycket. Och Men hur länge har du tyckt att du har varit på rätt... Eh, att du, du är rätt om vi säger så eller den här den Ledarsidan runt omkring tycker jag, det har ingen, så kan aldrig lag säga men när jag ser energin och, och hur de utvecklas i, i våra närvaro så, så har jag ingenting och finns ingenting jag kan klaga på. Allt från läkare till ja, vad som helst. Vi är med och lägger oss i hur isen ser ut till och med, där borta i Oskarshamn. Vi är så engagerade allihop runt omkring så de vill att vi ska ha det bra så det, nej, det känns jättebra. Jag tycker att det har gått fort, väldigt fort egentligen, för att komma dit. Hur många mil gör på jag vet, du på vägarna? Du nämnde ja, rätt många mil, förra ja. gången, har du liksom kollat på allt? Eller det är lika, ja, det lika långt varv igen? Ja, det är nog runt 6000 mil tror jag. Mm. jag Bara den här veckan så har jag var i Stockholm två dagar och sen Oskarshamn och sen Stockholm tre dagar. Och nu ska jag åka till Oskarshamn idag. Mm. Så det, det blir man mildare. Gör det göra. Mm. Hur ofta är du hemma och jobbar i butiken då? Ja, det är sällan. Det är, det är väldigt sällan jag försöker åka dit. Normalt sett ska jag bara sitta och, och tjata med dem. Min svärson har, tar över mer och mer. Mm. Eh, utav, för det finns inte tiden när det är hockeyn så. Nu ska jag väl nu match i morgon till exempel. Och sen är det väl Lund vi spelar i på fredag. Och då åker jag hemifrån Lund på fredag. Tänkte jag. Det är ingen dålig resa heller? Nej, det blir en, en hundra. 100, 100 extra mil. Det det. Du har några hockeygubbar som du pratar med. Det är mycket ja, hockey på ja. vägen. Det är faktiskt. Jag tycker att jag, är, att jag arbetar bättre i bilen. Mm. Än jag skulle göra om jag satt hemma i soffan Så arbetar jag mycket hårdare i bilen. Det är Konstigt nog. Mm, åtta tror du att ni eh, hamnar här. Ge eh, ger man de fyra topplagarna som du tror... Eh, nu, nu kan det ju hända mycket. Men ja här. det kan hända en hel del. Jag, jag, först trodde jag väl att Rögle, de, de har ju inte riktigt spetsat på som jag trodde men det kommer komma en back där, garanterat. Och jag tror att Rögle är med, alltid med där uppe nu hela efter. De har tagit det här steget? Ja det har de gjort. Eh, till att alltid vara där kan jag säga. Mm. Färjestad kan vi aldrig räkna bort. Ja, dock i år så var det nog en lite dyr trupp förra året tror jag, så att vi, var tvungen, eller vi var nog tvungna att sänka lite grann och plocka in lite allsvenska spelare. Mm. Jag tror det finns en budget till där, om det väl skulle börja lite knackigt så, så, så öppnar han nog Boka Larsson, det tror jag. Men då tror jag att de ligger där. Jag tror Växjö kommer också vara där, de har en baksidan. backsida. Och det, han ju sig inte med att ha de förhållanden han har idag, utan han kommer säkerligen plocka in en eller två efterhand som passar in i sättet för att vinna guld. Mm. Luleå har ju tappat Omark givetvis, som är ett stort avbräck. Men de, de har ju inte tappat något mer egentligen. Lappič Ja, det har de gjort, men det fick till de Sellgren in och det tycker jag är mm. kanske ett, till och med ett steg uppåt. Uh, och sen givetvis så tappar ju um, han som spelar i första delen, uh, Andreasson. Mm. Men uh, där att det är jag att veta att han spelar i lag med Omark. Ja. Uh, så det... Får de bara in ytterligare en kille till där så är de med där uppe. de vet de vad som krävs lite grann att komma dit. Så, så det, de ligger uppe i toppen det här. Men det blir lite annorlunda. Omark superlirar här så mot Komarov, det är ju en grinder lite ja, mer. Det, det är Kristian som... ja. så det, det kan vara jättepositivt att få in en, ytterligare en sån. Det är ju såna du vill ha i ett slutspel. En liten halvtokig person. Alla pratar ju om dem i slutspel. Så mm. De är viktiga. Jag tycker Jacob de la Rose var en av de viktigare. Jag trodde inte, faktiskt inte att han skulle vara det, men jag tyckte han var en av de viktigaste mot Stabil. Luleå. Stabil. Ja. Han gör han. Sitt. Det gör han och sen nej, han så en sån sak med, kan jag tycka att de saknar till i år. Mm. Uh, här till sist här nu då. Det, det är ju en diskussioner om en ny hall i, i Oskarshamn och, och överhuvudtaget, hur är det trycket där nere? Man måste till en ny arena för annars kan du inte växa. De, de, de kan inte växa mer. Det är en miljon hit och dit men det, det går inte att växa så att vi skulle kunna vara i ett kanske konkurrerar med de övriga SHL-klubbarna. Eh, och till slut så så kommer det inte gå i så fall om det ska vara så. Det, det, det går inte att eh, bara jobba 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 eh, till slut. Du måste ha större resurser och det är en ny arena som krävs. Så är det. Men intresset är så pass stort där nere också då så? Ah, ja, det ska byggas en ny arena men just nu är det väl en skarbaga i i Trä som som är i vägen. Eh, innan det tas ett beslut om vad den ska vara. Så jag vet att jag håller på utredaren utreder en en svart liten skålbagge i en ek. Ja, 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 men jag såg en logotyp du ritade redan, det såg ja, häftigt den ut. Den är jättefin. Det är ju, det, det ju att uh, ni som är med runt här att ni har någonting att... Ja, det gäller att hänga kvar där uppe. Ja, ja, den är jätteviktig. Och det gör vi. Men jag, för att ta det här klivet som jag tycker att föreningen är värd att ta. Um, att lille, lilla... Um, jag såg på det bästa när vi fick Prata om varandra lite grann och, och sätta några ord på varje förening som svårast gå södern, men, så det att men Så det är väl lite däråt. Att, det ska inte gå. Med de små medlen egentligen att ligga där vi gör. Så det, det är positivt. Jag tycker det är positivt för hela hockeysverige att det funkar så. Du ska inte kunna köpa en plats hit och dit utan någonstans måste det finnas en som... Och då, så men men det ser ju ut som, om vi ska jämföra med fotboll här, det, är det, det är rikaste laget i Sverige idag som har värvat för mest och allting, det har ju jätteproblem idag så att mm. den de dagliga verksamheten, där slår ja, mycket. Ja det, det är den som står där och sköter den dagliga verksamheten som är, ska vara väldigt, väldigt duktig på det han gör. Och där, där ligger vi i topp. Mm. Du börjar ju gå på speedway också. Det är ja. Min gamla sommarsport här har du, har du, ja, du har ju sett på Dackarna där ja, i Målilla ja. det är på ja, G&B arena, det heter nu. Men ja. Någon favoritförare eller någonting? Eller? Nej, jag tyckte när jag sa det till en av deras sportchefer, jag tyckte det såg ut som ett lite juniorlag när jag var där först i början, för det gick ut så dåligt. Och så värvade det in lite grann där och, och på lacken gick ju dåligt. Mm. Ja, han gick dåligt. Sen har jag, varit, jag har faktiskt varit där ganska ofta. Och följer dem på så fort de kör. Helt plötsligt har jag blivit superintresserad utav det. Mm. Och jag tänkte väl åka dit även nu på, på GP efter vår match. Seriepremiär och sen GP sen då? Ja, stämmer. Det har gött med en seger i när du kommer och sätter på ja, arenan det då. Ja, Vi har en jättebra kontakt han och Vi pratar med varandra. Vi är med och vi går runt där ibland. Mm föra och titta lite. Så lite kul. Du känner metanollykten lite? Ja, gasar på lite i början där så får jag en lite ståpäls. Ja. Thomas Fröberg, General Manager Oskarshamn, stort tack för att du tog dig tid. Mm, tack för att jag fick komma. Mm. Och till er andra då, ni fortsätter väl att se Glimt TV och följer Glimts hockeymagasin här. Ni ser oss på eh, Telia, Tele2, Zappa, ni hittar oss på eh, Glimt.tv och uh, Youtube. här. Då är det snart här och vi kommer komma med ett hockeymagasin här med, med våra egna tankar om uh, tabellplaceringar och så. Det, det kommer till kommande vecka här och ha det så bra så länge. Tack! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin Vi tar hand om era fastigheter Elektra Lindblad och Motortrend